hans styrka är ju att kunna samla folk. Han har en väldig förmåga att få folk att dels lyssna på honom och dels inse vikten av att gå i samlad tropp och i takt i viktiga frågor. Jag tycker att Socialdemokraterna har valt en trygg väg istället för att satsa på förnyelse och satsa på den nystart som de aviserade för över ett år sedan. Han är ett säkert kort, tror man. Han ska ena partiet. Man trycker på det här inre arbetet. Man är väldigt rädd för att partiet ska spricka. Det är väldigt splittrat. De befinner sig i djup kris. Men Socialdemokratin har så mycket mer att göra för att om de vill bli ett stort parti som de säger att de vill bli, då räcker det inte att ena partiet och det räcker inte att bara tillfredsställa kärnväljarna. De måste vända sig ut till en mycket större del av väljarkåren och Stefan Löfven känns ju inte som ett namn som är kanske det allra bästa om de vill bli ett stort parti.